Jag såg inte den här filmen. Okej, kör. Men, du kan inte få det sådär. Ärligt tal. Jag vet. Jag pushar lite, ja, pusha på. Men jag tar lite så upp den. Nu vantar. Ja, i det här tempot kommer vi inte långt. Det har nog legat en kebab där. Är du sugen på kebab? Jo, jag fattar. Ja, fortsätter det gå. Vill du även till? Va? Vad sa du? Alltså, filmen gick av. Men du har väl mer? Du hade ju två nyss. Här är dykningen förbjuden. Åh, jag kör den där varianten nu. Se mig härifrån. Relax. Alltså, är du seg eller? Kan du inte bara ta det?